Alla de som skriver böcker, de är upplåsta som fan. Tror de är så mycket smartare än oss, gemene man. De dricker vin och runkar av sig till den kultur. Så är det dags att sätta stopp, stopp för litteratur. Varje bok, varje text, varje häfte du kan finna, riv ut sidornas livstermarna isär. Var roman, var novell och var diktsamling ska brinna, rensa rent i bibliotek och bokaffär. Allt av Stevesen Sandberg ska bli till ett brandberg. Kerstin Ekman ska sättas i bur. För gör P.O. Engels, han har alltid varit stentryst. Hans böcker ska bli glöd. Så död mot litteratur. Nej, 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 inte David Lagerkrantz. Varför inte? Det är inte litteratur. Tomma dagen är här, alla skrivande personer. Vi förintar all er prosa och lyrik. Och det enda i skrift som vi sparar instruktioner, bruksanvisningar till hemelektronik. Så halshugg med sabel, alla de vi sett i babel. Låt förläggarna slaktas en del. Våra motton är satta, det är ondska att författa som sitt levebröd. Så död och litteratur.